Men jag skulle vilja börja med att tacka dig, Anna, för att du säger att du är entusiastisk. Jag menar, jag vet inte om det är syrebrist här inne nu, men det känns ju som vi glömmer bort att det här är jävligt fantastiskt. Alltså att det är bra grejer, att det här är någonting att brinna för. Annars hade vi aldrig sett den utvecklingen som vi fick i första presentationen här, hur folk liksom samlas som flyger runt sockerbitar så fort det finns material där ute. Vi får inte glömma det, det är ju jättehäftigt. Vi får heller inte glömma, tror jag, att den här mannen, Aristoteles, man sa väl så här om honom, att han var den sista människan att veta allting som fanns att veta i sin tid. Att vi har alltid samlat på kunskap. Vi har alltid försökt liksom samla ihop det här materialet. Och jag var nyligen i Göteborg på det här fantastiska världskulturmuseet som finns där, som onekligen för en ganska tuff tillvaro. Alltså det är svårt. Men det är inte svårt för att vi inte gillar det som finns där. Inte överhuvudtaget. Utan det är svårt för att det kanske inte är så tillgängligt eller så enkelt accessbart som vi önskar och som vi behöver idag. Och jag tyckte den bilden här som man hade utanpå Världskulturmuseet, jag tyckte den var så fin, för den liknade den här bilden. Den här bilden som nästan har blivit ett internetmeme, liksom den far omkring på nätet, det Facebook Connected World. Den här bilden som ser ut som en världskarta, men där ingen har ritat in konturerna så här, utan den är bara skapad av kontakterna på Facebook och de interaktioner som sker där. Bara som ett exempel. Och det här är ju egentligen kartan av hur den digitala världen möter den fysiska världen och hur de växer ihop. Och då är det nog lite grann så i det gänget som är samlade här idag, att vi kanske har ganska lätt att, ja, vi tittar på Wikipedia till exempel. Och det är klart, Wikipedia är fantastiskt. Hade vi träffats för 10 år sedan och sagt att så, låt oss göra en encyklopedi som är öppen för alla och redigera, så hade vi sagt, du är dum i huvudet, jävla skåning, så det kan ju aldrig funka. Men det funkar ju. Och det kan vi fascineras av. Men vi kan också fascineras av att min gamla 68-åriga mamma nyligen bytte läkare för att hennes före läkare inte ville Facebooka med henne. Och i det här så är det ju någonting som händer. Jag tror vi kan vara överens om att det är någonting i detta som händer. Och att det betyder någonting för kulturarvet. I den lilla skalan. Så vad är det som händer när vi gifter ihop det här? Vad är det som händer när man går in och söker, det här är då en av alla de här tusentals söktjänsterna som finns, som tittar in i den här lilla iPhone-applikationens bilder, den här Instagram. Och så söker man på Almedalen där och det bara rasslar in nya fantastiska bilder hela tiden. Och det är inte bara det att alla tar bilder och lägger upp det, utan sen går ju folk in och klickar like på det här. Va? Man ser hur det växer stora hjärtan av kärlek, hur fantastisk man tycker den där bilden är. Så det är ju, någonting har ju hänt med kulturarvet, tror jag, som faktiskt knyter ihop tidsramen, tidsperspektivet och vem som är inblandad och vem som äger och vem som sysslar med det. Det är inte längre så, tror jag, att kulturarvet är någonting som vi kan peka på och säga att det där är kulturarvet, det måste vi öppna upp. Utan jag tror att det här är någonting som måste levandegöras. Och det föder ju en massa andra så här konstiga, spännande grejer. Twitter. Vad gör Twitter med ordet egentligen? När Katrin Kellos står igår och tittar på Reinfeldts tal. Och vi vet ju, hon är ju ganska röd så här i sin attityd, men tycker ändå att det här är... Och så skriver hon en liten tweet. Det här är max 140 tecken. Det här är ju ganska basalt egentligen. Ganska så rappt och ganska så sunt. Men ändå, när jag tog den här skärmdumpen någon gång i morse, tror jag det var, så var det 37 personer som hade tyckt att hennes ord var så värdefulla så att man hade retweetat dem. Alltså ingen förändring överhuvudtaget, utan bara det här tycker jag är bra. Det här skickar jag ut i mitt nätverk också. Det är också en del av kulturarvet som dessutom påverkar egentligen själva skapandeprocessen. De 37 som har skickat vidare de här orden utan någon som helst påverkan, har de skapat någonting? Har de bidragit till kulturarvet? Är de någonting som vi behöver fundera över när vi säger öppna kulturarvet? Eller tycker vi att det är för enkelt, det är för låg nivå, det räknas inte riktigt? Ni vet att amerikanska kongressbiblioteket samlar på alla tweets. Alla som någonstans mellan 50 och 60 miljoner tweets som skickas varje dag. Det samlar man där nere i arkiven, för man tror att en vacker dag så är nog det här någonting som är oerhört centralt när vi ska försöka uttolka kulturarvet. Vad var det man sysslade med 2012 i Almedalen i Sverige? Och det stannar ju inte där. Alltså det händer ju saker hela tiden. En del av er kommer att känna igen det här. Bear with me. Oj, vad har jag där? Vad är det för något? Det var knappen, ja. Mm-hmm.
Oj! Tack, tack. Vi slår av den igen. Då får du vända den till rätta. Så. Iris, 11 månader, inte min, jag hittade henne på nätet, började använda henne. Hennes pappa ringde och sa, du, jag har hört att du använder Iris i presentationen. Ja, så du måste komma hit och träffa henne. Så jag har varit och druckit kaffe hos Iris och hennes pappa. Grejen med Iris är att hon använder den här tekniken helt utan någon som helst tröskel. Hon har inte gått någon kurs, jag lovar. Och ännu, hon har definitivt inte läst en manual. Så. Utan hon bara gör. Och på den nivån är tekniken idag, så att även om vi fortfarande kan prata om den här diffusion of innovation, ni vet den här kurvan när det kommer in nya tekniker eller nya företeelser, vissa är snabbt på det, andra är liksom lite trögare och en del vägrar alltid, så vägrar Facebook eller vägrar någonting. Även om den här kurvan ser olika ut för alla tjänster, för alla tendenser, för alla utvecklingar i och för alla människor, så är det ändå så att det pågår en rörelse. Och när det gäller de punkterna som vi diskuterar här nu idag, kulturarvet och hur vi delar med oss av. Det var någon på föregående seminariet här när det är svårt att hålla isär saker och ting på, i Almedalen, men jag modererade precis ett seminarium. Och då var det någon som sa att vi är människor, alltså delar vi. Och jag tror att det är väldigt centralt för det här. Alla kommer någonstans att kliva in på den här kurvan och bli delande människor. De kommer att vilja delta i det här. Och då tittar vi på den publiken som vi har där ute idag. Alltså de som omger Världskulturmuseet i Göteborg till exempel. De som finns runt omkring. Och så tittar vi på dem och så säger vi, men vänta här nu. De här förstår ju inte vad det handlar om. De förstår inte hur det ligger till. De förstår till exempel inte upphovsrätt. Den här förbaskade upphovsrätten som hela tiden kommer på tapeten. Den är ju ett problem för att Iris 11 månader kommer inte riktigt att lyckas lära sig att ja, men bilden finns ju här i min smartphone. Jag kan ju peka på den, jag kan ju spara den, jag kan ju göra roliga saker med den. Vi kommer att ha en oerhörd uppförsbacke om vi ska få dem att förstå. Så låt oss istället vända på det här och säga att det är kanske inte så att de är pirater, utan det kanske är så att de har fått idén om den allvetande människan i blodet. De kanske har en vision om att det är så här det ska funka. Och det skulle väl vara jävligt tråkigt om vi kom i vägen då, kan jag känna. För jag tror att liksom så, vi kommer till det snart, men kartan är ritad, det är bara att förhålla sig. Fyra saker tror jag är instrumentella för att vi ska begripa det här. Och det ena, det handlar om att vi måste förstå att internet är allt vi behöver. Alltså så, vi behöver egentligen inte uppfinna en massa saker, utan grejen är att internet finns. Så om vi bara kan greppa det här med nätet på riktigt och få in det i vårt blodomlopp, då kommer det att fixa sig. Nästa sak vi måste förstå är att vi visar inte längre bara upp någonting, utan vi visar upp någonting och så pratar vi om det. Alltså konversationen, vikten av konversationen. Ni har säkert sprungit omkring någon gång själv och sagt att content is king. Det är inte så. Content isn't king. Conversation is. Content is just the stuff we talk about. Citat Cory Doctorow. Vi måste förstå konversationen och betydelsen av konversationen. Det är den andra saken. Den tredje saken är att vi måste våga experimentera mer. Jag älskar den här bilden. Den for runt som en tokig på nätet för ett tag sedan. Och alla garvade liksom så. Lite hånfullt så. Ja, nu ska alla intressera sig för Pinterest. Ni vet, ny sån här nätdel eller bilddelningstjänst. Nu ska alla liksom så tycka att det är det coolaste. Men jag tyckte inte alls att det var roligt. Jag tyckte den här bilden var skitsund. Okej, om det inte funkade med Facebook och det funkade inte med Twitter, det funkade inte med Flickr, ja, men nu är det väl klart att vi ska testa Pinterest istället. Någon gång så trillar ju poletten ner, va? Någon gång prickar vi rätt. Det enda vi kan vara säkra på är att om vi slutar experimentera så kommer vi inte komma någon vart överhuvudtaget. Så det är det tredje, experimentera, våga testa. Och det fjärde, det handlar om attityden. Jag vet inte om jag behöver förklara den här. Jo, det kanske jag måste göra. Så, har man inte ätit surströmming, utan man bara luktar på det här liksom, så man lyfter på locket lite grann och sniffar på det, så luktar det ju fruktansvärt räligt. Det är det sista man skulle kunna tänka sig att stoppa i munnen. Men så finns det de här entusiasterna runt omkring en som springer omkring och säger, men surströmming är det bästa som finns, det är helt magiskt, det är helt fantastiskt. Och har vi då rätt attityd? Så tittar vi på dem och så sa vi, de har förmodligen upptäckt någonting som inte jag har upptäckt. De har förmodligen sett någonting som jag har missat. Och så ger vi oss fan på att surströmming, det ska vi nog lära oss att tycka om. Och så gör vi det. Det tog mig 7 måltider innan poletten trillade ner. Och nu älskar jag surströmming. Attityden vi behöver är att se
runt omkring oss att, men titta här nu, det här händer, det här är förmodligen relevant, det här är förmodligen intressant. Och då tar vi oss förbi den här stanken, då tar vi oss förbi löpsedlarna i Aftonbladet där man pratar om hur kass Facebook är. Då tar vi oss förbi de här första meningslösa tweetsen som vi kommer att se på Twitter innan vi har knäckt koden. Vi måste knäcka koden, vi måste ha rätt attityd. Okej, för att runda av då så kan jag säga att nu vill jag inte att ni ska känna så här liksom. Det är inte den känslan jag vill att ni ska ha. Jag vill bara att vi ska förstå att det händer saker där ute och vi hittar liksom inte, det här funkar inte längre. Det här är inte modellen för att komma framåt. Det här är det sämsta stället att leta efter svaren på. Där kommer vi inte att hitta någonting, det kan jag säga. Utan vad vi behöver få bild istället av det här, det är faktiskt den här fina gamla bilden av skolan i Aten. Det här där det förvisso fortfarande finns, det finns säkert massor med hemliga rum här där man förvarar böcker och sånt. Men det som är intressant här är det levande samtalet och hur det bubblar och puttrar överallt i den här skolan i Aten. Det är inte bara Platon och Aristoteles här i mitten som folk bryr sig om, utan det händer saker överallt runt omkring. Så vad vi behöver göra och vad jag vill lämna er med, det är idén om att kartan faktiskt är omritad. Jag var militär i 7 år och där sa man att om kartan och verkligheten inte stämde överens så gällde kartan. Glöm den idén liksom så. Det var bara en fånig sägning liksom så. Egentligen är det så här att vi måste förhålla oss till verkligheten. Och då är det så för er del skulle jag vilja påstå att vi måste ta det här ansvaret. Vi kan inte faktiskt i den rollen vi har i vårt demokratiska samhälle med minnesinstitutioner som har en uppgift att bära kulturarvet framåt, så kan vi inte luta oss tillbaka och säga att nej, vi gillar inte det där. Vi vill inte förhålla oss till det. För det enda som kommer att hända då det är att man blir lämnad utanför och att man på sikt blir mer och mer irrelevant. Förebild, den brittiska tidningen The Guardian. De har sagt så att internet är förmodligen ganska viktigt. Deras målsättning det är att över tid weaving the Guardian into the fabric of the web. Weaving the Guardian into the fabric of the web. Så vad ni behöver göra, det är helt enkelt att se till att bädda in kulturarvet i kulturen, i samhällskulturen, där vi befinner oss idag. In med det. Så. Tack.